Hej, välkomna tillbaka till en helt ny video, och i dagens video ska vi faktiskt lägga coating på en hel lastbil. Så David, Filip och Jonte har redan börjat med förarbetet, och det är alltså att prima ner hela lastbilen och sen ska vi lägga på lite magnify coating. Så att det blir väldigt intressant. Vi har aldrig coatat en så här stor lastbil förut, så att vi sätter väl igång helt enkelt. Ja, som vi varit på tidigare så är förarbetet oerhört viktigt för att slutresultatet ska bli bra, och därför primar vi noggrant av varje panel. Och eftersom att det här är en ganska, alltså lastbil, det blir mycket heavy duty dirt, och då är det viktigt att coatingen sitter på och fäster så bra som möjligt. Så därför primar vi ordentligt hela bilen, och efter det låter vi den lufta av lite och sen så kör vi på med coating. Men det är liksom bara duscha lite i duken, göra typ så här, och sen kan man vända på duken och buffa av det som blir över. Och svårare än så är det inte. Nu har vi primat av hela lastbilen, och nu ska vi låta den ånga av lite innan vi går på med coating, så att det inte ligger några rester av priman. Nu ser ni att Jonte applicerar på en dekal, och vi har ju faktiskt inte lagt coatingen, och det är just det man ska göra. Så ska du lägga coating och vi lägger en dekal på lacken, då måste du lägga dekalen först. Annars hamnar det ju coating, och sen när du ska lägga på dekalen då kommer den inte fästa. Men nu är ytan avprimad, så nu är det ju the optimal time att lägga på en dekal. Nu har det blivit dags för coating, så vi tar varsin applikator och sen så börjar vi bara gå på. Viktigt när man kör med coatingen för att maximera hållbarheten, så typ den här dörren är väldigt stor, den här är typ som en motorhuv. Så dela upp den i kanske ett rutmönster på 4, sen går man fram och tillbaks som i ett korsmönster så här. Noggrant, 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 noggrant. Sen vänder man och kör upp och ner. Så under tiden du går upp och ner, då hinner coatingen flasha och sen går du på med ny produkt ovanpå. Så gör man det här ett par gånger. Hellre en gång för mycket än en gång för lite, för att ja, du får ännu bättre hållbarhet. Och sen låter du stå en liten, litet tag, och sen buffar av. Vi pratar med folk, de ringer och undrar liksom så här, hur många minuter ska man vänta? Och det kan vi faktiskt ta och visa nu, ungefär hur länge, för att det kan ju vara lite så här såklart beroende på hur varmt man har och sånt där, hur länge man ska låta coatingen ligga på så att den inte torkar in. Ofta så är det inga problem, för den torkar inte in så jättefort. Men det är just därför det är viktigt att man delar upp ordentligt så man har koll på vart man har varit. Och sen bara att man kör fram och tillbaks ett par gånger upp och ner. Låter ligga på någon minut och sen är bara att buffa av. Första gången man lägger på coating i duken så måste man köra lite mer, eftersom att duken, men den är ju helt torr, eller vad man nu säger. Och sen när as you go liksom, så kommer duken fyllas upp, och då kommer du behöva fylla på med mindre. Nu har det gått ungefär 10 minuter sedan jag började coata den här delen, och här inne är det typ kanske, vad kan det vara här inne, 15 grader. Men är det varmare så kan man inte vänta lika länge, det torkar snabbare. Men sen är det bara att ta en fluffduk, så buffar man av noggrant. Och sen att tänka på när du håller på själv och lägger coating. Nu är vi femman, så det går ju betydligt mycket fortare för oss. Men kör man själv så kommer det ta ungefär en hel dag att lägga det riktigt ordentligt på hela lastbilen, skulle jag säga. Sen tänkte vi så att Fille, han har inte så mycket erfarenhet av att lägga coating. Så vi skickar iväg honom i sommar till ett åkeri så på praktik, så han får göra ungefär 25-30 lastbilar. Det var inget skämt. Tack för att ni kollade på den här videon. Nu är vi färdiga med lastbilen. Det var intressant. Aldrig gjort det tidigare och vill inte göra det igen. Men tack vare att vi var fem personer gick det faktiskt väldigt snabbt och smidigt. Men nu ligger det sådana coating på hela lastbilen. Ni har ju sett, vi har lagt där uppe, där nere, där uppe, hjulhusen, fälgarna, allt gjort. Så att nu är den här bilen
protected by Tearshine. Så jag hoppas att Lutten, han får fan bli nöjd alltså. Gilla, kommentera och prenumerera så har ni chans att vinna en Magnify och två fluffdukar. Vi låter ut 3 stycken coating, så som David sa, gör det. Vi ses i nästa video, hej då!